Hallå Hej. Där! Vad heter du? Jag heter Assar. Okej, du är inte så gammal? Nej, jag är 17. 17? Mm. Härlig ålder. Vad ska du sjunga? Jag tänkte sjunga Fly Me to the Moon med Frank Sinatra. Och sen, om ni vill sjunga, att jag sjunger något annat, ska jag sjunga Blame It On My Youth med Jamie Cullum. Okej, kör igång. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song, let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Skön röst har du. Det är lite, vad säger man, det är synd på så rara ärtor. Här kommer du in och man tror att wow, här har vi en, ja, alltså en flickidol, och så, så ser du sån jävla skit. Det är den där andra låten då. Kan du, kan du, får han köra den? Ja. If you were on my mind all night and day, blame it on my youth. If I forgot to eat and sleep and pray, blame it on my youth. Man hör verkligen att du sjunger med ett storband, för att du är van att vara en ibland många. Och just nu ser inte jag att du tar för dig och att du är den som står längst fram på scenen. Utan jag ser att du står där och gömmer dig lite, och så sjunger du en liten trudelutt och så kliver du steg tillbaka, och så kanske du börjar spela någonting liksom. Och det är inget fel i det. Nej. Men här krävs det mycket mer än så. Här måste man vara en front person, leverera på scenen och visa att man äger scenen. Mm. Och det känns lite mer som du står och ber om ursäkt. Ja, faktiskt. Så att om du vill lyckas i Idol, så då får du börja sjunga moderna låtar. Mm. Ha jazzen parallellt. Kanske byta teknik också. Byta teknik, det är framförallt det du ska göra. Men det var roligt att se dig. Ja. Tack för att lycka till. Jag fick komma. Tack. Inga problem.